Då ska vi idag gå vidare med trigonometrin och enhetscirkeln och titta på trigonometriska ekvationer idag. Och då börjar vi med ekvationen sin v är lika med 0,5. Så vet vi att om vi löser den på räknaren så får vi v genom att ta arksinus av 0,5 och får då 30 grader. Ska vi rita in det här i en enhetscirkel så skulle det se ut så där ungefär. Nu har vi vår vinkel v här. Sin v är lika med en halv, det har vi ju då fått ungefär här. Tittar vi då i enhetscirkeln så ser vi att den här vinkeln v motsvarar ju då på y-axeln 0,5. Men det finns ju även en vinkel här borta som motsvarar 0,5 på y-axeln. Så vi har alltså en visare här, om vi så kallar det för det, i enhetscirkeln som också ger det där värdet. Och har vi vinkeln v där, då måste vi ha vinkeln v där. Men nu räknar vi vinkeln från positiv x-axel. Så om vi då ska kika på, så jag ska byta färg här. Vinkeln från den positiva x-axeln så kommer den att vara där. Och vi vet ju att vinkeln mellan positiv x-axel och negativ x-axel den är 180 grader. Så då måste den här blåa vinkeln motsvara 180 grader minus v. Alltså kommer det här bara vara första lösningen till den här ekvationen. Och den andra lösningen kommer då att vara 180 grader minus 30 grader. På så sätt. Och utifrån det här så borde vi då kunna dra slutsatsen att sinus för en vinkel v här är samma sak som sinus för 180 minus den där vinkeln. Utan sinus det är ju y-värdet här i enhetscirkeln. Alltså sinus för 180 minus v det är samma sak som sinus för v. När vi löser den här ekvationen nu, och så kommer det vara för alla ekvationer som vi löser, så löser vi den bara i intervallet 0 till 360 grader, det vill säga ett varv på enhetscirkeln. Det finns ju oändligt många lösningar till den här. För att 30 grader, det är en lösning till den här ekvationen. Men går vi från vinkeln 30 grader så går vi 360 grader runt. Då har vi roterat 390 grader, alltså 360 plus 30. Då har vi också en lösning där. Och likaså på den här vinkeln, 150 grader. Går vi på ytterligare ett varv, det vill säga vi lägger på 360 grader där, då hamnar vi på samma ställe. Så det finns oändligt många, men vi kommer bara att titta på lösningar i vissa givna intervall. Vi tittar på kosinus då. Så gör vi på precis samma sätt. Cos v är 0,5 så kommer v att vara, ja om vi då tar arkkos 0,5 så kommer vi få 60 grader. Vi gör på samma sätt här, vi ritar upp den. Där har vi vår vinkel v. Så cos v är lika med en halv. Cos v det är ju x-värdet i enhetscirkeln. Så ser vi att om vi fortsätter dra den där linjen ner här så kommer vi även ha en lösning här. Vi kommer ha en till vinkel här. Och den vinkeln skulle man då kunna kalla för minus v. Eftersom vi pratar om negativa vinklar när vi går medurs här. Men nu vill vi inte beskriva vinkeln som en negativ vinkel, utan vi vill ha vinkeln från positiv x-axel och runt moturs. Vi har ju 360 grader ett helt varv och sen drar vi bort vinkeln v, så då borde vi kunna uttrycka den där vinkeln som 360 grader minus v.
Så det betyder alltså att det här bara är första lösningen till vår ekvation, och den andra lösningen är 360 grader minus 60 grader. Alltså 300 grader. Så det här är de två lösningarna till den här ekvationen som vi har i intervallet 0 till 360 grader. Men på samma sätt här så skulle vi bara kunna rotera och lägga på 360 grader på de här vinklarna i all oändlighet, eftersom det finns oändligt många lösningar till den här ekvationen. Och tittar vi på det här så borde vi då kunna dra slutsatsen att cosinus för en given vinkel måste vara samma sak som cosinus för 360 grader minus den här vinkeln. Och sen finns det några ytterligare samband här som man enkelt kan visa i enhetscirkeln, men det tänker jag att ni får göra själva. Det är att cosinus för 180 minus vinkeln är samma sak som minus för cosinus för vinkeln. Och sinus för 360 grader minus vinkeln är samma sak som minus sinus för vinkeln. Men den kan ni kanske skissa lite på själva och se. Det är inte jättesvårt att se. Vi kör några exempel här. Så om vi ska lösa den här ekvationen, 3 cos u plus 2 är lika med 2,75 i intervallet där u ligger mellan 0 och 360 grader, det vill säga standardfallet för oss. Så ska vi lösa den så börjar vi på precis som en vanlig ekvation. Vi tar minus 2 på båda sidor. Så får vi 0,75 i högerledet. Sen dividerar vi med 3. Så får vi att cos u är ungefär lika med 0,25. Därefter så tar vi då arkkos på båda sidor för att få ut u, och så slår vi det på räknaren så att jag får skriva att det är ungefär lika med. Det var ju dumt. Det är lika med. Ska vi sända ut vinkeln nu så tar vi alltså arkkos 0,25. Och då får vi ungefär 76 grader. Och då ska vi tänka på, om vi tittar här och ritar upp det här, att vinkeln 76 grader, ja, vi säger att vi har den där. Så kommer inte det vara den enda lösningen, utan vi kommer ju få precis samma x-värde här, det vill säga samma värde för cosinus u. Om vi tittar på den här vinkeln som då är minus u. Eller om vi då ska uttrycka det positivt. Så vi går från positiv x-axel. Så det är den vinkeln vi är ute efter. Och precis som vi tittar på nyss så är den då 360 minus u. Därför kommer vi i vår ekvation så kommer det här att vara den första lösningen u1. Och den andra lösningen det kommer att vara u2 som då är 360 grader minus 76 grader. Och det borde bli 284 grader. Och sen så skulle vi avsluta det här med svar då. Precis som vanligt. Vi tar ett till. Lös ekvationen i intervallet u ska vara större eller lika med 0, mindre eller lika med 90 grader. Nu har vi tangens här. Då löser vi den precis som vi skulle gjort vilken ekvation som helst. Vi börjar här med att dividera med 4. Har vi här att tangens för 2v blir ju då 0,8. Sen kör vi arktan på båda sidor. Då får vi att 2v är lika med arktangens för 0,8. Sen dividerar vi med 2 på båda sidor. Vi ska inte tro här att vi kan dividera bort
tvåan medan vi har tangens här, utan det här är tangens för 2v. Det är inte tangens gånger 2v. Men när vi har tagit arktangens, då kan vi dividera bort den här tvåan. Och dividerar vi bort den här tvåan så får vi då arktangens 0,8 delat med 2. Får ursäkta min fula parentes där. Och det blir då ungefär 19 grader. Hur vet vi då att vi inte har några fler lösningar här? Och det vet vi ju. Vi vet väl det egentligen inte. Det som vi kanske aldrig har tagit upp, att precis som sinus och cosinus säger man har perioden 360 grader. Så man tittar på, när vi tittar i intervallet 0 till 360 grader. Så roterar vi 360 grader i enhetscirkeln så hamnar vi på samma ställe. Tangens däremot är lite speciellt, eftersom tangens det är ju sinus genom cosinus, och tangens har perioden 90 grader. Så skulle vi lägga på 90 grader på det här, då skulle vi hamna utanför det här intervallet. Så det är väl det som man måste tänka på när man håller på här. Så kom ihåg de här sambanden som markerar på gult här, någon sida innan. Och tänk på att ekvationerna kan ha två lösningar. Ja, det var väl det. Då tackar jag för mig.